Ja, hej. Tänkte informera lite om hur man ska vara klädd då man ska jobba som husbyggare och hurdan personlig skyddsutrustning man behöver. Först behöver man då lämpliga kläder, signalkläder med reflex och en synlig färg så att man syns ute på bygget. Och så måste man ju ha ett par skor som är tänkt för byggnadsarbete som har då trampskydd så att inte man får någonting i foten underifrån och sedan att man har stålhätta som gör att man klarar av om man får någonting som faller på foten. Och sedan så ska man förstås använda sig av hjälm. Så skyddar man på genom hjälmen på det här viset. Man behöver skydda sina ögon. Och då är det bra att man har ett par skyddsglasögon som man sätter på det här viset. Skyddsglasögonen så kan också finnas i hjälmen. Och det är bra att de här skyddsglasögonen är så stora så att de skyddar ögonen bra. Så ska vi skydda vår hörsel. Och här gör vi då genom använda oss av hörselskydd på det här viset. Och är vi beredda nu då att gå på jobb? Ja, det finns vissa saker ännu som vi ska tänka på. Att om vi ska jobba med någonting som vi behöver gå ner på knä, så då är det bra att vi har ett par knäskydd fast insatta i byxorna. Så det är alltid med och när vi går ner på knä så tar inte våra knän skada. Och så är det också bra att skydda sina händer så att de hålls snygga och släta och fina och så att man inte får stickor i fingrarna. Då drar man på ett par handskar, lämpliga handskar. På det viset. Och en annan sak också som man bör ha tillgängligt så är då ett munskydd för att skydda andningsvägarna. Sådär. Munskyddet på så filtrerar vi bort partiklarna som annars far ner i andningsvägarna. Hjälmen på, skyddsglasögonen på, hörselskydden på, handskarna på, knäskydden på plats. Och så är man beredd att gå på jobb. Lycka till!